Hej och välkomna till ännu en vlogg på kanalen. Jag tänker att vi kan göra det här fröknäcket. För jag har ställt fram det för att jag ska fixa det. Kan vi göra nu så kan vi äta det till lunchen. Och jag är färdig med smeten och den är inne i ugnen och ska vara inne i en timme. Vi kommer nog inte kunna äta den till lunchen. Jag håller på att göra lite kaffe nu. Kolla min fina mugg. Är det gott, Emma? Kolla så fin hon är. Sebbe sitter och har något sånt här webbseminarium eller någonting. Vi ska äta efter han har gjort det. Han skulle skriva något arbete. Sen så behöver vi gå och panta, för vi har jättemycket pant, hela skåpet är fullt. Man kan inte öppna det för att ramla allting ut, plus att vi har börjat ställa pant på bordet. Herr Egonsson konsumerar väldigt mycket pant. Och då ska vi även handla lite. Vi behöver köpa mjölk till kanelbullarna. Jag tror man har mycket mjölk i det. Det är som när man gör bullar väl? Eller? Jag vet inte. Och typ vi behöver köpa lite ägg och vi behöver köpa bakplåtspapper för det har inget. Och typ sådana här formar som man har kanelbullarna i. Sen är lite sällskapssjuk här. Alltså hon älskar så här när solen lyser in. För då kommer det ju på väggarna och sånt. Hon älskar det. Och särskilt om man tar fram mobilen och liksom så att det kommer sådana här ljussken. Hon blir helt galen och hon har liksom kopplat ihop det att om solen lyser och mobilen är där så kommer det komma sådana någon gång. Så hon är på helspänn. Hon är jävligt smart. Vi har fått tillbaka våra såna här papper från vår nya hyresvärd. Om hur allting ska gå till om vi flyttar. Och vi har fått tillbaka vårt... Vi har fått tillbaka vårt kontrakt och så. För vi har inte vetat var vi ska hämta nyckeln och sånt. Men tydligen så delar de ut nyckeln i lägenhetshuset. Och så har vi fått så här typ var vi ska teckna elavtal och TV, bredband och telefoni och sen garageplats, P-plats. Vi har funderat på att ta en garageplats så vi liksom alltid har en plats till bilen. Här står hyran för ett helt år. 118 253 kronor. Ta mitt liv. Så vi har tänkt göra så att för vi får ju tillträde den 1/3 och det är ju en söndag så det gäller ju inte då. Det är den 2 vi kommer kunna hämta vår nyckel. Så vi ska köra ner till Helsingborg då. Och så ska vi ha med oss en av katternas klätterställningar. Vi ska ha med vår sån här feelingway eluttagsgrej och sätta i. Och så ska vi ha gjort så att elen funkar då ju. Vi tänkte att vi ska köra och köpa lite grejer, lite mat och sätta i kylskåpet så att vi har typ så här lite smör, kanske pålägg eller någonting, så att vi har någonting som vi kan äta då när vi ska flytta in och vi har någonting att bjuda på till dem som ska hjälpa oss. Alltså det är ju ändå skönt att ha lite mat i kylskåpet och inte behöva tänka på det då, så det tänkte vi att vi ska göra den dagen också. Och så ska vi ha med lite av kattleksakerna och så här och typ någon annan grejer och sätta in i det lilla sovrummet så att det liksom kan bli lite, få lite lukter från härifrån och lite så att katterna kan få känna sig lite lugnare, för att vi tänker att vi ska sätta in dem där dagen vi flyttar, det första vi gör liksom. Och då kan det vara en trygghet om det luktar lite som de är vana vid och de har sina saker där och sånt. Och sen eventuellt köra ner till Trelleborg för att hämta min spegel och mina lampor. Jag kommer även då den dagen filma hur lägenheten ser ut när den är tom. Sen ska vi flytta in där den 7 mars. Det är bättre att ta det på en helg. För att annars kan vi inte riktigt få hjälp med flytten. Och vi har köpt sån här typ, vi var hos veterinären med Selma.
för inte så länge sedan. Bara så här årlig spruta och så. Och då köpte vi såna här tabletter som typ, eller det var typ godistabletter som hade så här lugnande medel i sig. Så vi tänker att vi ska ge det till Selma då när vi flyttar, för att hon blir väldigt orolig. Hon är väldigt rädd av sig. Inte alls som Siri. Siri är väldigt flyttbar och Siri blir inte rädd när det kommer någon. Och så Selma är ganska rädd av sig. Så vi tänker att vi ska ge henne sådana tabletter då när vi flyttar, så det kan ha lite lugnande effekt för henne. Typ ångestdämpande för katter. Så att hon kanske inte är riktigt lika upp i varv. Och förra gången vi flyttade, så det var hemskt. Jag kunde inte ens hjälpa till och bära in grejerna, för att jag fick sitta med Selma för att hon satt och hyperventilerade i typ 4 timmar. Det var jättesynd om henne. Så förhoppningsvis så går det bättre denna gången med ett sånt lugnande medel. Plus att hon har Siri. Och de är ganska trygga med varandra. Mina knäckebröd är faktiskt färdiga. Det blev inte jättemycket. Jag skulle gjort 2 satser faktiskt. Men det känns som typ hela blev hård. Jag har varmt lunch. Det blev lasagnen igen. Dränkt i ketchup för att den inte är så god. Och så rev jag morio till. Så att jag har någonting mer än bara lasagne. Och ett stort glas med vatten. I can see it's all clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me, but nothing makes sense anymore. Vi är hemma. Vi köpte det äntligen, köpte vi det här. Jag har velat ha i kaffet så jävla länge. Lite bakplåts, eller sådana här bullformar heter det. Detta behöver du alltså för att vara slut. Ägg och ketchup och mjölk. Och sen så har jag fått mitt paket från Beauty Bay. Jag kan sätta in äggen. Va? Jag kan sätta in äggen, sa jag. Så jag ska visa er lite snabbt vad jag köpt. Det kommer komma upp bilder på min smink Instagram. Och det kommer komma en haul på min smink YouTube. Tova Makeup. Lite Wet n Wild produkter. Köpte jag 3 stycken. Alltså för helvete, varför gör jag så varenda gång jag handlar? Vadå? Att jag trycker i att jag ska ha 2 istället för 1. Men varför kollar du inte igen det innan du betalar? Jag vet inte. Så nu har jag köpt 2 av dessa i samma färg. Ja. 3 sådana. Ett setting spray. Och sen så köpte jag 2 produkter som jag älskar. Råsjö från BH Cosmetics. Jag har en sån tidigare som jag tycker om. Är det denna färgen jag har? Och jag köpte en som jag redan har. Sån. Dessa var jättebilliga, de var på rea. De kostade 34 kronor. Och den. Så det var det. Jag ska ju baka kanelbullar, så jag tänkte jag ska söka upp ett recept nu. Brukar inte det stå på mjölet? Recept till kanelbullar. Här har vi allting som man behöver. Det behövs 150 gram margarin eller smör. 5 deciliter mjölk. Sen 50 gram jäst. Vi har bara så här för matbröd. Men jag tror det är skitsamma. Jag vet inte. Salt ska man ha. Sen så behövs det 1-1,5 deciliter socker. Och sen cirka 1,5 liter vetemjöl. Och sen till fyllningen så behövs det smör, socker, kanel, för det är kanelbullar jag ska göra, inte kardemummabullar. Och sen till penslingen så behövs det 1 ägg. I could fight it through till the darkness turns to light.
Nu ska den jäsa i 30 minuter. Så vi lägger över... Oj, svårt det här. Lägger över handduken. Jag tänkte nu under tiden som det jäser så ska jag ta lite produktbilder på grejerna från som jag fick från Beauty Bay. Så jag brukar alltid använda min ring light. Och sen så ibland har jag typ denna som bakgrund. Ibland flyttar jag direkt på bordet, ibland på den här pälsgrejen. Det är lite olika. Hisima. Fin är han. Sebastian är jätteduktig och gör massa skolgrejer. Jag ska försöka duka upp här lite fint sen så att jag kan ta bilder på så jag kan ta bilder på kanelbullarna. Ska jag ha dessa i alla fall, Sebbes finporslin. Första plåten är inne i ugnen nu. Jag är nog färdig. Det blir nog bra så här. Så ska jag ha kanelbullarna där och några där. Sen ska vi ha lite kaffe i kopparna. Så nu så är det uppställt här allting. Jag behöver hjälp. För jag ska ta foton ovanifrån och så här. Och jag vill ha med händer i bilderna. Så Sebbe får hjälpa till att vara handmodell. Är du helt jävla seriös nu med att du gjort en massa kaffe också? Ja. För en bild? Ja, Sebastian! Hur många koppar har du gjort? Jag vet inte, men jag använder ju det gamla kaffesumpet från mos. Ja. Nej, men där får du inte bara. Ställa ifrån. Men det blir lite jättekonstig vinkel när jag står så här. Nej, men du ska inte med igen. Vänta lite. Mm. Ser man, det här är helt jävla sjukt. Filmar du det? Gör det också. Då vet jag om att det är fejk. Men alltså, det är ju inte fejk. Jag tar en matbild. Kaffet är fejk. Det här uppdukningen är fejk. För vi ska inte sitta och fika, vi ska äta mat nu. Ingenting med den här bilden är verkligt. Sebastian. Jag har gjort en kokbok, jag vet vad jag gör. Semma, min mamma efter. Vänta, du kan hälla upp lite mjölk i din kaffekopp. Det kommer inte på bordet. Nu ska jag ta bild på att du tar upp godis. På att du tar upp din bulle. Så kan du ta upp den och typ att du ska öppna den. Nej men alltså, med båda händerna. Det här är inte mitt intresse, varför ska jag behöva hjälpa till? Typ, jag sa att du var typ såhär. Men fan, jag så! Men jag bryr mig inte med så bra upp bilden! Upp i luft, alltså så att du sitter med en... Typ där! Ja, tack så mycket Sebastian! Var den god? Hade det varit personligt på så tror jag de hade gått. Ja. Jag tror det är saknat på mig. Ja, jag tror det är det. Eller så är det bara äckligt. De får ha gett på det imorgon. Men ska fiska. Okej. Okay. Mm, kan vi äta pippa nu? Ja. Jag har beställt en Hawaii utan skinka. Det är typ alltid det jag tar när jag tar pizza. Tycker inte pizza är så jättegott. Det gör Sebastian däremot. Jag vet inte vad det är för skit han har. Sin pizza faktiskt. Det får faktiskt vara allt för idag. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Så ses vi en annan dag. Hejdå.